Hej! Idag tänkte jag bara berätta för dig om en kort enkel meditation som du kan göra när som helst när det passar dig. Och det är att slappna av i kroppen som vanligt när du sitter på en stol förslagsvis, men du kan också ligga eller stå upp om du vill det. Men känn den här tyngden i sätet och känn att du slappnar av dina axlar och skulderblad. Och gärna att du slappnar av runt ansiktet också. Ni vet att det sitter mycket spänningar här runt käken. Så känn att du slappnar av där. Och medan du blundar så för din inre syn så fokuserar du uppmärksamheten hit till ditt tredje öga, den här punkten mellan dina ögonbryn. Ditt sjätte chakra som står för intuition. Och det har färgen indigo som en sorts blå nyans. Så du mediterar, andas långsamt, långa sköna andetag och fokuserar på den här punkten mellan dina ögonbryn. Och bestäm gärna innan hur länge du tänker meditera. Kanske ett par minuter första gången räcker. Men du kan också stretcha det och meditera upp till en halvtimme om det passar dig. Det är en jätteskön meditation och den är otroligt stark. Så det kan vara skön att vila en stund efteråt. Och i tredje ögat symboliserar också intuition och andlighet. Så att den kan påverka dig ganska starkt. Men den är otroligt skön och stärkande för dig. Jag önskar dig all lycka till. Ha det så jätteskönt. Hej då!